Tjena folket och välkomna till en sprillans ny video här på min kanal, va? Nu är det så här att jag har haft en tanke under en rätt så lång period att göra en serie som går ut på att ni ska utmana mig på vart gränserna går på vad man kan göra musik utav. Så för att börja hela den här serien så tänker jag använda någonting som jag använder varje dag. Nämligen en snusdosa, eller jag kommer använda två snusdosor så man kan slå dem lite mot varandra och göra lite variationer. Men det enda jag använder är alltså snusdosa eller snusdosor. Det är det enda, och så mina händer då såklart. Det är, ja, ni fattar ni. Och min tanke här är ju inte att uppmana någon att börja snusa eller så. Utan det är bara någonting som jag har valt att göra i den här premiärvideon. Och jag är 23 år, jag får snusa hur mycket jag vill. Är du under 18, låt bli, fattar du? Så enkelt är det med det. Så om du inte redan prenumererar på min kanal, se till att göra det nu. Hoppa på tåget, va? Och så tummar ni gärna upp videon om ni tycker att det här verkar som en bra idé. Och så glömmer ni då inte att tänka efter en stund. Vad tror ni hade varit en utmaning för mig att göra musik på, eller med? Och har du inte skrivit någonting, tumma upp någonting du verkar tycka är bra liksom. Det blir kul. Så ser vi hur jag lyckades med, kan man göra musik av en snusdosa?